Ja, jag ska. Och så kommer matten här. Grattis Martin 2. Grattis Ulf 3. Där är det självservering. När ni har pustat. Vilket kanon. Kanonbacken upp bra. Ulf Larsson. Ja,
4, Kristoffer Andersson. Ja, 434. Ja. Stort Emma, Jonas Wallerman, Emma och Kul. Fortsättas Jonas. Där kommer en helt gäng majvare. Sven Inge Jansson kom först. Här var 46. Fortsättas. Jag håller på att också. Jag tycker att det är svårt lite mer än vad man tagit. Sven Inge, där man, där var 47. Ja, det var hårt. Jag var fint att stå. Ja, det var det. En sekund. Här har vi en man som tog till en guld på 5000 meter. Här har du något så? Ja. Han bara samlar guld. Sen har vi Sture Axén, 6.19. Stort grattis Sture. Tack så mycket. Jättestort. Och så vänder vi oss om. Jag pratar med honom. Sen kom Bosse Johansson, 6.24. Martin Grudemo. Vad gjorde du? Plockade stenar? Jag tar på mig valverkstrålet. Han bara kan jag göra en sak till? Det finns ett arrangemang som heter Bottensjön runt och det är 1 augusti till förmån för Barndiabetesfonden. Och det är cykling Bottensjön runt. Jonas, Ulf, har ni varit med på den här? Nej. Göte har varit... Han har skvarter. Ja. Förra året. Jag har sprungit runt. Göte, det är en ganska stor grej, va? Ja, det är det. Ja. Och så är det ingen anmälning, utan man får ge bidrag till den här frågan, tycker jag. Ja. Sen är för de som inte cyklar stora loppet, stavgång cirka 5 km, samma sträcka som de mindre cyklar. Och för de mindre cirka 5 km lopp i Norra Skogen. En runda där. Och för de mindre så är det ett minilopp inne på Korpås Kappen. Det låter väl mysigt. Det är för barn. Ja. Ja. Men, och han som fixar det här. Cesare Sturne kan jobba på Brodit, som är en av sponsorerna till underlänsterrängen.
Och Brodick gav 21 fina priser till under restaurangen, skänkte. Ja, och de var jättefina. Men det här, jag tycker det verkar vara jättetrevligt. Och Karlsborgs idrottshistoriska sällskap ska vara funktionärer där, har vi sagt. Vad tycker du om dagens kanonbackalupp? Kanonbra. Jag tycker lutningen stämmer ganska bra på den här bilden. Bra fart, ja. Ja, bilden har en tjej i Hova gjort åt mig, åt oss. Jessica Lindholm. Jaha. Har målat han, eller gjort han. Ja, fina. Jag vet innan jag träffar. Hon står som sponsor på Sukunders hemliga. Tycker ni vi ska ha kanonbacken upp nästa år också? Yeah. Ja! Nu köper jag på det! Fem år. Ta gärna en påtår och tretår. Inför det här är det mycket.